Du sitter i Gobiöknen, det är mitt på dagen. Och du har två tecken på dig. Och du behöver ta av dig någonting för att överleva. Vad tar du av dig då? Jag är inte med längre. Men du, Marcus, lyssna på mig när jag ställer frågan en gång till. Du sitter i Gobiöknen. Ja. Under två tecken. Och du sitter där i öknen under två tecken. Och för att överleva värmen så behöver du ta av dig någonting och ge till mig. Nej. Jo. Annars dör man ihjäl. Hej Olivia, så här är det. Du sitter under två tecken mitt i öknen. För att överleva detta behöver du ta av dig någonting. Vad tar du av dig? Det känns skitbra. Hallå. Hallå.
Ella.